Mycket varmt välkomna till Trading Direkt. Det känns som att vi precis började med det här formatet, men det här blir faktiskt det 9:e avsnittet där Aktietorget är i fokus. Programmet började också precis ett marknadsföringssamarbete med Facebookgruppen Aktier. Så att om det har inbringat några nya tittare till idag vill jag hälsa er speciellt välkomna. Det här avsnittet är inspelat på måndagsförmiddagen och idag kommer vi att kolla på ett av spelbolagen på Aktietorget, Angler Gaming. Sen är det ett par bolag som har rapporterat nu under morgonen och vi ska kolla närmare på ett av dem. Det är medicinteknikbolaget Ortoma. Dessutom får vi snart ett tillskott på Aktietorgslistan och jag ska prata kort om det också. Som vanligt har jag i alla fall Tobbe Rosén med mig idag och han kommer göra teknisk analys på dels de bolag jag nämnde men även ett tiotal till har han på sin agenda. Då tycker jag att vi går till ämne nummer ett som rör Angler Gaming. Bolaget är en avknoppning till det lite mer välkända bolaget Betsson och den här spaningen grundar sig i en observation som rör hela den här sektorn egentligen. Det har varit lite spelbolagsbonanza på storbolagslistorna på sistone. Till exempel har vi sett Evolution Gaming först bli slaktade faktiskt precis innan påskhelgen och då var det sänkta rekar, blankning från Bodenholm vill jag minnas. Och sen när rapporten kom här i torsdag så blev det lättnadsrally. Plus kanske lite av en short squeeze då kanske. Ett till företag i samma sektor är ju LeoVegas. De har också gått som en raket de senaste två veckorna. Och så får man ju inte glömma Cherry som bjöd på en omvänd vinstvarning förra veckan. Sammanfattningsvis har varit hett på den här marknaden som är fruktansvärt intressant. Den växer ju verkligen så att det knakar. Och det känns som att spelbolagen verkligen ger allt de har för att växa och bli tillräckligt stora för att stå pall den här hårdare reglering som marknaden väntar sig komma någon gång 2019 har jag för mig. Och kollar man på Aktietorget och ute efter spelbolag så är det ju just Angler Gaming som är en av de mest handlade bolagen på listan. Och på en ettårsgraf är Angler upp ungefär 140%. Så den resan kan nog vara grunden till det stora intresset kanske. Dels så finns det ju lite extra hype eftersom det är Betsson som det här kommer ifrån. Om man däremot kollar på senaste tiden i alla fall, då har det absolut inte gått lika bra. Från årsskiftet fram till i början av april så är aktien ner 20%. Men de senaste två veckorna har Angler fortsatt rakt upp i fotspåren av sina branschkollegor på de stora listorna och stigit 10%. Vad som är slump och vad som är korrelation i det här, det ska inte jag sia om utan jag tycker att vi kastar över ljud och bild till Tobbe Rosén för att se vad han har kikat på den här veckan. Varsågoda. Tack för det Martin. Ja, då går vi in i en ny spännande tradingvecka. Om vi tittar på USA-börsen så var avslutningen lite svag. Å andra sidan så ser undertonen på de amerikanska börserna fortfarande väldigt positivt ut. Tittar vi då på Stockholmsbörsen så bröt ju Stockholmsbörsen under föregående vecka upp från den här tradingrangen som har fångat den under flera veckors tid och avslutade däremot väldigt starkt. Så starkt så att det är lite kortsiktigt överköpt tror jag nu. Får se om det håller kvar där uppe eller om vi får en liten ny lägre topp. Så det blir väldigt spännande att se om vi får en ny högre signifikant pivottopp än 16.03 eller om det behövs ytterligare omtag. De 10 aktier som vi ska gå igenom idag bör på klickdata och så fortsätter vi bokstavsordning ner och kommer att sluta på Miris eller Myris Holding och bubblar idag det är Angler Gaming och Ortoma, ursäkta uttalet där. Så där, då var vi inne i graferna. Det är ju lite intressant att titta på än titta på mig. Och vi börjar med klickdata så ser vi att vi har haft ett antal nästan, ja det har varit paraboliska uppgångar vid ett par tillfällen. Men sen har då efter den här noteringen kring 24-25 kronor så har aktien i princip fallit konstant. Och visar väl inga direkta tecken på att det här nedgången är slut. Det som i så fall är något, om vi nu vill leta positiva signaler så är det ju om den här nivån här nere strax under 5 kronor håller. Vi ser att den har sugit upp säljtrycket här vid ett par tillfällen. Nu är det ju väldigt lite handel i den här aktien, det ska man vara medveten om.
En första positiv signal är ju naturligtvis som primärtrenden tar sig ut, och skulle vilja se sen att även den här nivån här borta, det är en bra bit upp dit, men här skulle jag vilja se att den nivån på sikt tar sig ut, att det etableras lite nya högre bottnar och toppar, så att det kan bli en positiv stigande trend, men som sagt väldigt låg handel, så att man ska naturligtvis ha med det i, när man tittar på den här aktien och när man handlar den, att det är som sagt låg volym. Däremot tilltagande volym och högre toppar och bottnar kommer ju naturligtvis påverka positivt, såklart. Om vi hoppar över till Latvian Forest så kan vi se här istället att här har vi en stigande primärtrend, vilket jag tycker är svagt positivt. Och sen har det varit en del positiva, inte jättestora, men en del, de som har varit i alla fall, har varit positiva insynsköp, och det gillar vi. Vi har stigande bottnar och en tendens till, vi hade i alla fall stigande toppar, nu har det varit mer av en konsolidering här senaste tiden. Kommer köparna tillbaks härifrån så kommer jag tycka att det är spännande och kan vara värt att följa. Men som sagt, jag vill se lite mer engagemang och se att toppar som presteras som är högre än tidigare, att de hålls kvar och inte följs av nya lägre lågpunkter. Men jag är ändå svagt positiv till den här aktien tills motsatsen bevisas. Om vi går över och tittar på litium så kan vi konstatera att det är delår den 3 maj. Här är det en föreslagen nyemission på 10 kronor. Det håller väl igen prisutvecklingen ett tag framöver, kan jag tänka mig. Just nu så pendlar ju kursen här från en nivå mellan 9 och 20 och upp till ungefär 10 och 75, 11 någonstans. Och jag kan tänka mig att det kan skvalpa omkring här ett tag tills vi ser att vi får ett utbrott som eventuellt då kommer att signalera den fortsatta riktningen. Så jag är för tillfället neutral, men det kan bli ett väldigt spännande utbrott när det väl bryter ut från den här konsolideringen eller kontraktionen som vi ser att vi har för tillfället. Om vi då hoppar över och tittar på Logistri så ser vi här att vi har stigit. Det är inte mycket data här. Men det lilla vi ser i alla fall högre bottnar och högre toppar, och det är naturligtvis positivt. Men som sagt, inte jättemycket handel i den här aktien också. Men det lilla vi ser, det är i alla fall svagt positivt, tycker jag. Och sen har vi då, ska vi se vad som händer här, vi har Lovisa-gruvan här. Och här ser vi efter den här toppen som vi hade här borta vid 109 och 25 så har vi fått nya lägre och lägre och lägre toppar. Och nu har vi en tendens till en fallande triangel. Och det vi inte vill se, det är att lågpunkten här nere då vid 87 kronor, att den punkteras. Det skulle inte vara positivt. Jag är för tillfället neutral till svagt negativ. Jag vill inte se att den här nivån som sagt här nere punkteras. Men om det bryter ut upp från fallande trianglar så brukar det oftast bli spännande resor. Det ser vi än så länge ingen tendens till, men det kommer i så fall att tolkas positivt av mig. Nästa aktie är Medfield, och här ser vi inte heller någonting positivt än så länge. Kommer dela siffror den 9 maj. Jag är neutral till svagt negativ i den här aktien. Och jag vill gärna se att det blir nya. Vi ser ju här att vi har nya lägre och lägre lågpunkter. Och jag skulle vilja se att primärtrenden, den här fallande motståndslinjen och sen primärtrenden, att den tas ut innan jag blir något lite mer positivt i den här aktien. Och sen har vi då MedicPen. Den har vi där. Så. Här ser det lite mer spännande ut. Jag tittar på den här ett par gånger som bubblar dessutom. Det ser riktigt intressant ut. Jag vill bara se att det blir någon form av follow-through eller så från den här, tycker jag, runda spännande botten. Nu ser vi för sig att de sista dagarna här har det ju präglats, eller sista veckan, så har det präglats av rätt så tydliga, röda, rätt kraftiga candlesticks. Och det ska vi hålla koll på. Och det var ju bolagsstämma här för, jag kommer inte riktigt, ja, någon gång för några veckor sedan. Och då beslutade man att man kommer göra flera stycken nya emissioner förmodligen, eller tillåter att göra flera nya emissioner under 2018, och att aktiekapitalet får ökas med upp till 15%.
Om vi bara tittar tekniskt så vill jag se att primärtrenden hålls. Helst inte punkterar de här kortare medelvärdena och primärtrenden då. Det skulle vara negativt. I annat fall så ser jag en sån här rund botten som vi såg här då, följt av en liten rekyl som sen skjuter på uppåt. Det brukar vara ett intressant, en intressant setup för uppgång. Vi får se om det blir så. Men jag var ju svagt positiv till Medic Pen när vi tittade på den för några veckor sedan, tror jag det var. Och är det fortfarande så vidare inte de här nivåerna punkteras, för då kommer jag bli neutral och kanske neutral till svagt negativ också. Tittar vi sen på menucard, eller menucard, så har vi den här. Och här har vi också fallande toppar och vi har haft fallande bottnar. Vi ser att den här lågpunkten är lägre än den som vi hade här i december. Och ett svagt negativt utseende tycker jag fortfarande. Skulle 1,50 punkteras här nere utan att snabbt återtas, så är det nog stor risk för att ett eventuellt säljtryck kommer tillta. Och här skulle jag vilja se att först den här fallande bruna motståndslinjen och framförallt primärtrenden återtas och hålls och följs av nya högre bottnar för att jag ska bli positiv. Ska vi se var vi var någonstans. Micropos Medical har vi här. Och samma sak här, vi har fallande toppar, vi har fallande bottnar, och så länge det mönstret håller i sig och vi inte ser några tecken på att köparna kommer tillbaka och vågar hålla kvar i taktpinnen, så kommer jag vara svagt negativ till den här aktien. Och nästa aktie, det är Myris Holding, och här kommer det delårssiffror den femte, förlåt, den andra i femte tror jag det var, jag kollade för säkerhets skull, jag tror det var så. Tittar på den aktien så konsoliderar den med väldigt låg volla. Det kan ju bli, brukar ju bli spännande rörelser när det väl bryter ut från sådana här lågvollalägen. Men jag skulle vilja se som sagt att tidigare pivottoppar och primärtrenden tas ut, hålls, följs av nya högre bottnar. Fram till dess så är jag svagt negativ till den här aktien. Neutral till svagt negativ ska jag säga. Ser än så länge inga tecken på stundande utbrott. Sen har vi två stycken, tycker jag, väldigt spännande bubblare för tillfället här. Vi börjar med Angler Gaming. Så kan vi konstatera, den tittar jag också på, har jag för mig här för inte så länge sedan. Ja, det gjorde jag den 26 mars, tittade på den, och då sa jag att vi har en positiv uppladdningsfas. Vill helst inte se att den här lågpunkten punkteras, det gjorde den, men togs snabbt tillbaks och då är det återigen positivt. Och just den här vändningen som vi ser här kring primärtrenden med rätt så tydliga candlesticks som tar ut den här svansen och nu då är på väg att ta ut även den här nivån, har inte riktigt kommit dit men närmar sig. Följs det nu av en ny högre botten än den här, så kommer jag att tolka det, alltså typ här någonstans då, så kommer jag att tolka det positivt, och jag är positiv till den här aktien och jag tycker det ser ut som det är goda förutsättningar för en uppgång. Jätteintressant tycker jag faktiskt att den ser ut tekniskt. Den bör pigna till ordentligt, och framförallt när vi ser att utbrott håller kvar. Det har varit en tilltagande volym också här för mig den här uppgången, och det är också en positiv pusselbit. Så Angler Gaming ser spännande ut tycker jag. Vill inte se att den här nivån här nere i för sig vid 10-10-40 punkteras. Sen har vi Ortoma. Kom med tidigare lagd delårsrapport som kommer idag. Jag har inte sett den ännu. Det verkar som den har kommit nu. Jag ska se om den har gjort det. Nej, men kom en positiv nyhet verkar det som. Hur som helst så är ju det här också en spännande aktie. Positiva förväntningar. Det har fått aktien att bryta upp över den här fallande motståndslinjen. Lite kanske kortsiktigt överköp, men ett väldigt spännande läge. Rekyler här kommer ju vara intressanta att agera på om det inte leder till nya lägre lågpunkter och börjar punktera de här kortare medelvärdena. Men just nu så tycker jag här ser riktigt, riktigt spännande ut när det bryter upp med den här kraften som det har gjort över motståndslinjen. Så ja, intressant case tycker jag. Så där, då tackar jag för mig för idag, och jag är tillbaka som vanligt på torsdag med 10 nya aktier. Det är Mobi Plus och ner till Norr Invent. Vi får se hur det står till med dem. Tillbaks till Stockholm igen.
Stort tack, Tobbe. Ämne nummer 2 i dagens avsnitt är medtechbolaget Ortoma. Och det här bolaget har ju en viss hype på forumen och det speglas ju också i handeln jämfört med andra aktietorgsbolag. Mycket hög omsättning. Idag är det dock extra intressant. Klockan 9 i morse, alltså för ungefär 2 timmar sedan när det här spelas in, släppte bolaget sin delårsrapport och jag vill inte djupdyka i siffror i ett bolag som inte har några intäkter, men man kan sammanfatta med att de gjorde av med 2,3 miljoner kronor under det första kvartalet och att de har 7,9 miljoner kronor kvar i kassan. I samband med rapportsläppet kommunicerade man att man har genomfört framgångsrika prekliniska operationer med sin produkt som heter då Ortoma Treatment Solution, som visar att systemet är både snabbt och noggrant, i alla fall enligt bolaget. Och resultatet gör att man även väljer att tidigare lägga svaret till amerikanska läkemedelsmyndigheten. De heter FDA och det verkar som att marknaden gillade de här nyheterna för att aktien handlades ganska snabbt upp, drygt 20% såg jag. Sist och nog faktiskt även minst i det här fallet så lovade jag ju att prata om ett tillskott på aktietorget. Bolaget heter Bodyflight och bor man i Stockholm och är observant kan man säkert ha stött på deras reklam i tunnelbanorna. Det var så jag känner till bolaget i alla fall. Affärsidén är vindtunnlar där man 1. Kan sälja upplevelsen direkt till privatpersoner som vill känna på hur det känns att hoppa fallskärm i en lite mer kontrollerad miljö kanske. Eller 2. Fallskärmshoppare som vill öva luftformationer och dylikt. 2 minuter i den här vindtunneln motsvarar ungefär 3 fallskärmshopp i alla fall. Så det är ordentligt mycket tidseffektivare och billigare än att kasta sig ut ur ett flygplan. Om vi kollar på siffror tar de in 21 miljoner kronor i den här nyemissionen för att ta dem till aktietorget. Teckningsperioden pågår redan och är öppen fram till den 25 april. Det är på onsdag alltså. Första handelsdag på aktietorget väntas bli den 24 maj. Jag hoppas verkligen att ni har uppskattat avsnittet. Jag tyckte i alla fall det var roligt och därför vill jag om mina och Tobbe Rosens vägar tacka för att ni gav oss den här tiden. Kommentera gärna önskemål, feedback eller bara komplimanger för den delen. Klicka tumme upp på klippet och om ni inte redan gör det, prenumerera på kanalen. Imorgon är jag och Tobbe för den delen också tillbaka i Trading Direct. Då är vi live från och med klockan 10. Vi ses då.